Ungefär 150 000 personer beräknas ha en demenssjukdom. Räknar man med de anhöriga är det drabbade cirka 1 miljon. När man får en sån här diagnos så det blir ju en chock för både den sjuka och den friska. Allt fler bor hemma allt längre och därför är det till mycket stor del anhöriga som drar det tyngsta lasset. Rent känslomässigt så hade jag inte förstått det på något sätt. Så att jag blev alldeles som jag hade fått som man har slagit vatten genom huvudet på mig, iskallt vatten. Och det blev overkligt i rummet på något sätt. Utan anhörigas insatser skulle vården kollapsa. Det är oerhört viktigt att de får stöd och hjälp i rätt tid för att orka. Veta att man inte är ensam om sin situation. Det finns fler som sitter i samma båt som vad vi gör. I framtiden kommer dessutom allt fler att drabbas. År 2030 beräknas cirka 190 000 ha en demenssjukdom. Vilket betyder att tillsammans med anhöriga är cirka 1,3 miljoner berörda. År 2050 räknar man med närmare 2 miljoner anhöriga. I den här filmen berättar 3 anhöriga om hur det är att leva med en partner som har en demenssjukdom och hur det påverkar deras liv. De berättar om hur det var när de fick diagnosen, om hur vardagen fungerar, vilket stöd de fått och vikten av att träffa andra i samma situation. Och jag var med den dagen han fick sin diagnos och beskedet. Vi gick ner till ett café och där satt vi oss och funderade, vad ska vi göra nu? Ja, det var nog faktiskt Björn själv som upptäckte att det är någonting som inte var riktigt. Det var flera år innan diagnosen. Hans hittade aldrig sina saker i sina resväskor och frågade om massa saker som han egentligen hade kunnat helt okej tidigare. Han hade problem med att ta golfklubban. Han sa att han hade inget muskelminne när vi skulle spela golf. Han skulle gå till något möte som han hade gjort massor med gånger tidigare. Och nu hittar han inte. Och då kom han hem och sa att det har hänt någonting. Det är något fel med mig. Han skämdes. Han blev också lite sämre på bilkörning. Och det märkte jag i avståndsbedömningen. Vänta nu, det här är inte den mannen som jag har suttit bredvid tidigare. Just det här, de små detaljerna i vardagen för att upptäcka. Och den här misstanken som ju tog ganska lång tid att landa hos mig. Var det en massa problem på jobbet han hade? Tänkte nog kanske att det hörde ihop med att det var en krisreaktion på något sätt. Och då gick vi till en läkare och då trodde de att han var utbränd för att han hade jobbat jättemycket. Han blev absolut inte bättre utan det blev bara värre det här med att han var så disorienterad. Han hittade inte hemma och framförallt inte ute. Och då så gick vi till husläkaren igen och sa att vi ville gå vidare med en minnesutredning. Jag hade kunnat räkna ut det tidigare nästan, men det var precis som man inte ville riktigt tänka så åt det hållet. När vi fick det beskedet i december 2010 så rasade ju hela världen för oss båda två. Så den julen och nyår, det var inte roligt. Det var fruktansvärt sorgligt. Jag tror vi gick och la oss 9:00 på nyårsafton. Jag var rätt trygg med diagnosen när vi väl fick den. Ja, Björn var väldigt snabb att berätta att han hade fått den här diagnosen själv. För jag sa det, hur känner du? Vill du att vi ska prata om det? Eller så, ja, det är väl inget. Alltså han kände ingen skam eller någonting i det här utan han själv, vi kunde vara ute och promenera och så mötte han några bekanta och så sa de, ja hur är det? Nej, det är inget bra, jag har fått Alzheimer. Och de blev ju alldeles chockade, för det syns ju inte utanpå. Så de bara, va? Alzheimer? Han var ju bara 58 år. Initialt så påverkades inte mitt liv så mycket i vardagen. Men så småningom så blev det ju mer och mer eftersom jag fick inte sova ordentligt på nätterna. Jag arbetade mycket. Det
Och det är som så att anledningen till att jag inte kunde sova på nätterna, det var att min make var uppe och vandrade. Och jag undrade vad han hade för sig. Och till början med så märks det ju inte så mycket. Så då kunde vi ju vara på middagar och när vi skulle gå hem så viskade de till mig så: nej men det kan inte vara sant, han är precis som vanligt. Det är väldigt lätt att man blir missförstådd ute i samhället. Därför att helt plötsligt kan man inte kliva av tunnelbanevagnen därför att det är en glipa mellan perrongen och tåget. Och då stannar man till, man blir knuffad. Det är som så att det syns inte utanpå. Däremot så har det ju fallit bort en del vänner, det har det gjort. Och det antar jag är på grund av att man inte vet riktigt vad man ska säga och hur man ska bemöta en person. Det var lite jobbigt faktiskt, att det kändes som att jag överdrev hela tiden. Att om jag gnällde och sa att nej gud, det här är för jobbigt, nu har jag varit ute och kört i natt med honom igen. Och då trodde de mig kanske inte riktigt. För jag tror att man ser mera till en diagnos än att tänka på hur den här personen är. Men när de till slut gjorde det så har jag haft ett fantastiskt stöd av både släkt och vänner och det har varit ovärderligt verkligen. De här sakerna kan jag inte göra, de här kan jag fortfarande göra, det här vill jag fortfarande göra och det här är jag ledsen över att jag inte längre kan. Det vi helst gör tillsammans, det är ju att gå på teater. Vi är intresserade av musik båda två. Han tyckte mycket om att vara i trädgården och påta. Så det gjorde vi, det intresset hade vi också tillsammans. Är vi med i en kör? Det är vi via Demensförbundet och samarbete med Frälsningsarmén och Demensförbundet. Och det tycker vi är jättekul för jag är också med där som anhörig. Vi går på barnteatrar, vuxenteater. Vi är ute och går, vi är långa promenader runt Djurgården och åt alla håll egentligen i stan. Vi vandrar i ur och skur. Det är väl de bästa dagarna kan man säga. Och umgås med vänner. Och leker med barnbarnen. För barnasinnet, det får man inte tappa. Tack vare Demensförbundet så vet jag ju verkligen vart jag ska vända mig. Därför att det är där, på de träffarna, som vi kan sitta och prata om det här. Det ger energi till mig. Det fanns en anhöriggrupp på Demensförbundet för anhöriga till unga dementa. Så att jag anslöt mig till den väldigt snabbt faktiskt. Vi går i turordning och drar liksom vad som har hänt sen senast och vad man har på hjärtat. Och man får ju rätt mycket information där också. Där får man råd och stöd. Man kan också vara precis som man är. Man behöver inte förställa sig. Också om svårigheterna och saknaden och oron för också vad som ska komma skall. Vi var ju på Öland och gjorde liksom utflykter tillsammans. Och bara få känna att man får prata rakt ut. Men det var väldigt, väldigt lärorikt och det blev en väldigt homogen grupp. Så vi hade mycket trevligt tillsammans. Det var mycket tårar, men också mycket, mycket skratt. Han tycker att det är jättetrevligt där ute. Han säger att alla är så snälla och vänliga och han trivs i lokalerna där. Och personalen speciellt säger han, de är jättegulliga. Vi har mycket promenader. Vi kan åka in till stan, gå på museum. Vi gör mycket utflykter. Vi lagar mat här tillsammans med gästerna i dagverksamheten. Men vill man vila en hel dag får man göra det. Allt utifrån vad gästerna känner att de vill göra. Ja, det känns jätteskönt att få lite egen tid faktiskt. Det gör det. Samtidigt som jag vet att Hans mår bra där ute. Och kören, den är ju någonting som var jättekul. Alltså att vi gick med. Vi har roligt tillsammans och vi skrattar och det är en väldigt glad stämning. Det är därför vi heter Glädjekören faktiskt. Det råd jag kan ge till anhöriga om vad man bör tänka på i vardagen, det är att sluta inte lev. Gör det du kan här och nu. Lev livet. Ta hjälp av alla som vill hjälpa till och våga säga ja tack. Ensam är inte stark i det här. Utan här måste man vara tillsammans
Och man måste stötta varandra med hur, var, när ska jag göra vad och be om vad. Och man får inte vara rädd att be om hjälp. Det kallas ju för de anhörigas sjukdom och det kan jag verkligen instämma i att det är verkligen så. Det är jättetufft att se den man älskar försvinna successivt, men jag känner så här att jag tror att han har det bra i sitt liv. Han har en bra omvårdnad och han har det jättebra. Men som sagt, han är ju inte i min värld längre, utan han har en egen värld. Det är viktigt att hitta tillbaka till glädjen och skratten. För den finns där och man måste bara hitta tillbaka och det är jätteviktigt. Det var ju så vårt mantra var, åtminstone från början, men det har vi ju fortfarande så. Det här är det viktigaste, det är ju att leva i nuet, leva och vara glad, leva nu. Det går att gå vidare. Det är mycket positiva saker som händer i livet trots att man har en sjuk man. Glöm inte bort dig själv.